Hej på er och välkommen tillbaka till kanalen. Idag så blir det en lite kortare film och det är produkter. Första är sovsäckar och andra är lite nya produkter som jag har köpt som är bra att ha när man är ute i naturen. Så vi börjar med sovsäckarna. Jag har tre sovsäckar som jag brukar ha med mig ut sommartid. Och det är för att jag är så frusen av mig. Så jag vet inte vilken som är bäst just för tillfället. Och det är en gammal sovsäck, sommarsäck från 90-talet. Jag vet inte exakt temperatur, men jag har frusit i den när det har varit 10 plus. Så den tar vi bort. Sen har jag min Marmot Nano. Går ner till plus 10 grader. Har jag också frusit i sommartid. Om det inte har varit över 20 grader ute. Och sen har vi min Carinthia Brenta Professional. Den går ner till minus 4,4 grader för dam. Och för man minus 11 grader och extrem ner till 30,5 grader minus. Alla de här säckarna som jag har jag använt en liner i. Så linern ska göra att det blir plus 11 grader mer. Det vill jag syna, men varmare har det blivit. Men inte tillräckligt för mig. Den här är använd två gånger med liner i. Så den här bräntan kommer jag lägga ut till försäljning. Så är någon intresserad av att köpa den, då får ni jättegärna göra det. Och den ligger idag på bara 1700 kronor. Svenska. Cirka. Och vill ni köpa den så kan ni mejla till naturlivinorr@gmail.com. Och jag skulle gärna vilja ha i alla fall 1000 kronor för den. Så vid intresse, mejla mig. Nu är det ju så att de här ska ju bort. Förutom sommarsäckarna som jag ska ha som reserv till min pojk. Och vad ska jag ha istället då? Jo, jag har köpt den här. En Marmot vintersäck i dun. Och det är damsäck. Komforttemperaturen ligger på minus 19 grader. Och extrem på minus 28 grader. I den här kommer jag nog inte frysa. Så där är nya säcken. Jag har även köpt en kompressionssäck till den. Så att jag kan komprimera den i ryggsäcken när jag far på turer. Så det var det om sovsäckarna. Vi går över till de andra produkterna. Här har jag en liten smidig väska. Och det står Fox på den. Det är en liten kikare. Och jag tyckte den kan vara bra att ha när man är ute om man vill se djur på avstånd. Liten och smidig. Jag vet inte exakt vad det var för. 8x21 är den på. Och den är 131. Den går till, från 131 meter till 1000 meter. Jag kollar i den jättelångt. Och jag ser ganska långt med den. Så den är bra att ha. En liten pocketkikare. Sen har jag även köpt, där kan jag ha med mig ut, en fågelbok. Har jag nu en kikare kan det vara bra att ha en fågelbok så man kan se vilka fåglar det är man ser. Och sen har jag köpt boken Eldmat. Det är en bok om hur man gör upp eller gör mat på öppen eld.
över öppen eld. Den tror jag också att man har väldigt mycket nytta av. Eftersom att jag gör mycket mat ute när jag är ute. Inte bara för det är lagat. Såna här frystorkade maträtter eller andra rätter. Utan jag har med mig ingredienser ut och lagar min egen mat. Och sen har jag även köpt den där. Ska vi se om vi får någon fokus. Det här är en pump till mitt liggunderlag. För som det är nu så är en pumpsäck. Och det tar väldigt tid ibland att kunna blåsa upp liggunderlaget. Så då köpte jag den här. Den är helt oöppnad. Vi ska se om vi får upp den. Kanske. Det är till Expeed. Den är liten och smidig. Ser ut så där. Och man ska i med några batterier eller någonting kanske. Ska se hur man slår på den. Det visar här. Har man olika knappar. Och även på andra sidan. Du kan ladda USB med den också. Och så har den en inbyggd lampa. Nu är det ingen batteri laddat. Jo, då går den igång. Så där låter den när den pumpar in luft i liggunderlaget. Ska även en lampa som ska lysa, men den verkar inte fungera. Tydligen. Jag trycker på knappen men det händer ingenting. Men jag behöver ingen lampa för jag har ju en lampa. Det var den. Liggunderlagspump. Och sen har vi ett till paket som är helt oöppnat. Ska vi se om jag kan öppna upp det på något sätt. Kanske går att riva upp det. Det här är ett paket som har legat ett tag men jag har inte öppnat upp det. Ut alla papper. Tom kartong. Förlåt om det prasslar. Och här har vi då en liten inpackad sak. Och det här är en lampa. Varav jag inte behöver lampan i den där pumpen. Se om vi får upp den här. Och det är en lampa som heter Moji. Se om jag får ut den. Faller saker här. Den ser ut så där. Väldigt liten. Nu ska ju den här då ha batterier i sig. Och det har jag ju inte. Men du kan även hänga upp den då i tältet. I taket. Och ni ser hur liten den är. Den får ju plats i handen. Så. I med batterier på något sätt i den här. Och sen är den klar att använda. Där. Ska batterierna i. Och det är 3 stycken små AA AAA batterier. Så den kommer ni nog se mig använda i tält. Både i tippin och i vanliga sommartälten på hösten. För det blir ju ganska mörkt där uppe. I Norrbotten. Så det var de produkterna jag hade att visa nu. Och som sagt, är ni intresserade av Carintia Brenta Professional så är det bara att skicka mig ett mejl. Så ha det bäst så länge så ses vi snart igen. Hej då!